Jag hälsar alla hjärtligt välkomna till PRO-lokalen i Krylbo. Och idag ska vi då ha en liten frågesport med våra politiker ifrån Avesta kommun. Och bara lite bekvämlighet att vi har en toalett här ute och det finns två toaletter i källaren. Om det skulle bli nödvändigt. Och jag kommer att lämna över ordet till Erling som ska sköta frågorna. Och vi kommer att hålla på en liten stund och sedan har vi en liten kaffepaus och fortsättning börjar. Så alla blir hjärtligt välkomna. Och även Erling. Tack så mycket.